Nu ska vi prata om hur man utför beräkning av andelen i procentform. Nu måste vi först ta reda på vad menar vi med procent? Jo, procent betyder hundradel. Och då kan vi skriva 38%, vilket betyder 38 hundradelar. Så att det innebär att vi kan skriva 38% i decimalform. 38 hundradelar, det är 0,38. Så det är bara olika skrivsätt. Så det innebär att vi har ju då 1%, det är då en hundradel. Det kan skrivas som 1 dividerat med 100 eller som 0,01. Så det innebär att vi kan skriva på tre olika sätt. Dels då procentform. Det ser hur många hundradelar det är. Och så kan jag skriva det i bråkform. 1 genom 100. Och så kan vi ha det i decimalform, 0,01. Om vi tar följande exempel. Om vi tar 35%, det innebär ju 35 hundradelar. Tar vi 35 delat på 100. Vilket då vi kan skriva i decimalform, det är 0,35. Alla de här betyder ju samma sak. 100%. Det innebär att vi har ju 100 hundradelar. Ja, det är ju lika med 1. Så det är man utgår ifrån. 100%, ja, det är allt man menar. Men ibland har man mer än allt. Ibland har man kanske 125%. Då har man 125 hundradelar. Det blir 1,25. Och procent anger då hur stor del något är av det hela. Och det kan man ange med hjälp av då en formel. Som ser ut på följande sätt. Att vill vi ha ut andelen, då tar vi då delen delat med det hela. Och där ska vi då ta några exempel på. Och då har vi följande exempel. Vi tänker oss att vi har en omröstning. Och vid en omröstning gavs då följande resultat. Att vi hade 25 stycken personer som röstade ja. Vi hade 15 stycken personer som röstade nej. Och vi hade 10 stycken personer som röstade vet ej. Och då vill vi veta hur stor andel röstade ja. Och då har vi sett, ska vi beräkna andelen, så måste vi veta delen och det hela. Så först måste vi veta delen, så är antal som röstade ja. Ja, det var ju 25 stycken. Så det här är då delen. Det vill säga hur många som röstade ja. Och sen det hela, ja det är ju antal som röstade totalt. Det var 25 som röstade ja, 15 som röstade nej och 10 stycken som röstade vet ej. Ja, då får vi summera dem. Det är 25 adderat med 15 adderat med 10. Det blir ju totalt 50. Det motsvarar det hela. Det vill säga alla som deltog i omröstningen. Och då kan vi räkna ut andelen som röstade ja. Då tar vi då delen, det vill säga hur många som röstade ja, 25 personer, delat på det hela, det vill säga totala antalet personer som röstade. Det var 50. Och så har vi 25 delat på 50. Vi ser att vi kan ju faktiskt förlänga nämnaren så att den blir 100 genom att multiplicera med 2. Men nu måste jag även multiplicera med 2 i täljaren, ja, det blir 50. Så har 50 hundradelar. Ja, det motsvarar ju då 50%. Så det var 50% som röstade ja. Då kan vi ställa frågan, hur stor andel röstade nej? Ja, då måste vi ta antal personer som röstade nej. Det var ju 15 stycken. Så nu är det här delen. Det vill säga antal personer som röstade nej. Och ska vi ut antal som röstade totalt? Ja, det är fortfarande lika många som tidigare. Det var 25 plus 15 plus 10. Totalt 50 stycken. Det är då det hela. Och då kan vi ta ut
andel som röstade nej, för då tar vi delen, det vill säga antal som röstade nej. 15 stycken. Dela på det hela, i alla fall 50 stycken som röstade totalt. Och då kan vi göra på samma sätt som tidigare. Vi kan förlänga nämnaren. Det blir 100. Men om man förlänger även täljaren, ja, då kommer det bli 30. Vi multiplicerar både täljaren och nämnaren med 2. Så vi har 30 hundradelar. Ja, men det är ju 30%. Det innebär att andel som röstade ja, 50%. Andel som röstade nej, 30%. Och då tar vi sista frågan då. Hur stor andel röstade vet ej? Då skulle vi kunna göra precis som tidigare, att räkna ut antal som röstade vet ej, dela på total antal som röstade. Men det behöver vi inte göra, för då kan vi räkna med andelar. Hur stor andel röstade totalt? Ja, det var ju 100%. Det är alla som röstade. Sen hade vi då 50% som röstade ja. Och då får vi dra bort 50%. Och så hade vi 30% som röstade nej. Då drar vi bort det också. Och kvar får vi då andel som röstade vet ej. Så får 100% minus 50% minus 30%. Det är då 20%. Så här har vi då det hela, om vi kallar det så. Det säger jag andel som röstade totalt. Ja, det var ju 100%. Här har vi andel som röstade på ja. Här har vi andel som röstade på nej. Vilket innebär att om man inte röstar på ja eller nej, då röstar man på vet ej. Så om jag tar 100% och sen så tar vi minus andelarna som röstar ja respektive nej, och då får vi ut hur många som röstade vet ej. Så då har vi sett hur man kan utföra beräkning av andelen i procentform.